Kan du säga Tutte? Tutte. Kan du säga Adde? Adde. Kan du säga skål? Skål. Kan du säga heja heja? Heja heja. Kan du säga heja heja? Heja. Bra. Kan du säga mormor? Kan du säga farfar? Dada. Kan du säga mamma? Mamma. Kan du säga pappa? Mamma. Pappa. Mamma. Kan du säga sprätt? Mamma. Ja, kan du säga sprätt? Mamma. Kan du säga Adde? Adde. Kan du säga sprätt? Bra! Vad du är duktig!